Välkomna tillbaka än en gång till Creeper World 3. Förra gången låste vi upp Prospector Zone. Som inte alls var vad vi hade förväntat oss. Vi siktar på att låsa upp Tormented Space också. För att se vad det handlar om. Till det behöver vi gå igenom mesost. Så vi tar och går igenom lite mesost. Oh shit. Those look like primitive ruins. Yes, they were meant to look that way. This was a camouflage world. Some civilizations attempt to hide from the cape by removing all obvious traces of higher technology. Obviously didn't work. The creeper must have either not cared or seen through the charade. Some cultures of some world went so far as to actually maintain a more primitive existence. They lost all advanced knowledge and even contact with the rest of humanity. This appears to be one of those worlds. Those step pyramids, there are strange readings coming from them. The last indigenous culture must have taken technological artifacts and built these pyramids around them. Perhaps they worshipped them or revered them in some way, impossible to know for sure. But what I can say for sure is that the artifacts in those pyramids will still appear functional, and they are rather advanced. Scars, connect the peak of each pyramid to your power grid. What will happen? I don't know. Let's do it. Each pyramid contains a defensive device that you should be able to power. I'm not sure exactly what each will do, but it looks like someone long ago placed these artifacts here. Perhaps it was hope that we defend the population. Interesting. And perhaps they did protect the population for some time. Perhaps some inhabitants even managed to escape. For a while anyway. In any case, I'll power the pyramids and take out that inhibitor. Okej, nu blir fel. Paus. Paus. First of all, inga sport towers. Det är bra. Inga kackerlackor heller. Styrka 50 av 17. Den är lika stark den. Var vill jag börja? Antar här. Antar jag. Jag har inga sån mines tillgängliga. Inga sån blåa mines. Vi slår oss ner här. Det här är nu lite för riskabel. Jag tror den här kommer växa för snabbt. Vi kör på detta. Det gör vi. Collectors. Där. Och där. Nej. Start va? Vi ska även ha lite vapen. Sätter väl en liten vägg på det hållet. Här nere kommer snart bli ett problem också. Antar att vi sätter honom där med då.
Kan även tänka mig reaktorer direkt från början. Reaktor här mellan 1, 2, 3, 4. Par start, va? Avpausar vi. Kör igång. Där har vi en sån direkt. Forge är kanske lite tidigt. Nej, det är aldrig för tidigt för en forge. Vi sätter ut den direkt. Kom igen då! Jag vet det är mitt fel, jag har byggt för mycket på en och samma gång. Jag har placerat ut för mycket i början utan att jag egentligen hade råd med det. Jag vet. Kan jag sätta dig på charge direkt? Så kan vi göra lite nytta. Innan den blir färdig. Om jag där nere så till. Kan vi hålla detta på avstånd? Vi testar. Rätt mål vi har inte. Vänta, kan vi snyggs? Där. Sen. Så kör. Det behövde göras. Det vet ni också. Så här någonting, va? Oj. Oj. Satan. Nice! Se, nu vill jag ha... Och jag fick nog slut på alla höjd. Nej, vad gör den? Den spottar ett blått. Och då blir alla höjd. Vilket fall som helst. Okej, de blinkar för att jag har ont om energi. Vi ser, jag vill ha en dörp. Där. Och en följd på den. 5. Terraform, jag vill ha... Nej, 5 har vi där. 2. Tack, dessa först. Sen kan vi se upp till den här nivån. Där har vi en femma. Ja, 1, 2. Där har 2 pixlar. Du får inte plats med någonting där ändå. Jag vill gärna fylla ut där hela vägen. Sådär typ. Okej. Vill vi ha fler reaktorer? Ja, vi vill ha fler reaktorer. Vill vi ha jätte... Titta där! Kolla! Ta en titt på den här uppe. Vad i helvete ska det föreställa? Alltså...
Vill vi ha lite release kanske? Varför inte? Vi köper en där. Och där. Och där. Kanske där. Det är väl säkert. Energi och sånt har problem nu. Därför bygger vi en dörr till så vi kan spendera ännu mer energi. Efficiency där. Reaktiver. Fint att sätta reaktiver. Jag vill ha två där då. Med en kollektor. Och sen reaktor, reaktor. Reaktor. Ja. Och så... Och där och där. Vi plussar 16 energi just nu. Det duger inte. Det duger inte alls. Vill vi börja panga lite på någonting? Jag vet inte. Alltså dessa två håller ju oss säkra där vi är. Jag finner ingen direkt mening att utöka över detta. Vad är det för någonting? Är det gradella? Show dick growth. Oh, där. Okej. Okay. Kan vi täcka lite grann lite mer? Ja. Jag får höjd här. Två. Klar form. Två. Räck på den. Här hade vi fem. Nu ska vi räck på den. Här har vi... Det kan vi skippa lite va? Nu kan man ha borta. Det blir helt bra. Ska vi se här. Jag vill ha... Vad vill jag ha? Vad tycker jag är bättre om? Okej, vi kör med den på genomskinlig den här gången. Så får vi se vad vi tycker om det. Vi vill väl börja ta oss in någonstans va? Ska först svenska ner och ta dessa två. Och till det vill vi ha igen den först tror jag. Det tar jag det. Det var så här som kommer ner då. Collectors kan vi sätta fler här. Hur långt är det? Sådär. Tjusigt, tjusigt. Då kan inte du vara där. Det funkar inte. Jag ska ha collector där. Så. Vad som gör här var någonting. Där kan vi ta det rätt upp och ner. Utan några större bekymmer. Vad vill vi sen? Ska vi börja med mortars direkt? Kan vi göra va? Kan även tänka mig och här sprida lite på detta hållet. Så här någonting va. Ska vi se här. Vi ska ha mortars här nere direkt. Mortar, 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 mortar. Och här kan vi sätta mortars. Den vill vi också ta ihjäl ganska så... Alltså vi är ganska nära där redan nu.
Vi borde kunna plocka den rätt snabbt och smidigt tycker jag. Vill vi ha Bofas? Vi vill ha Bofas. Var vill vi ha Bofas? Hur många? Okej, vi tar tre till början med. Collectors. Dit. Och dit. Och dit. Och dit. Och dit. Och dit. Det var bra, va? En lite. En flit energi. Jag tar ju av med alla energi till våra kanoner. Jag kommer inte till där och där. Så där vi flyttar fram. Vi har mot oss. Vi även har vanliga kanoner. De är smidiga. Klick. Så, helt bra. Här nere kan vi kanske ta den del. Det är nullare. Problem igen va? Såg ut som det. Fler reaktorer. Just det, så vi får upp denna till 5. Och då har vi stått. Så. Ska det vara så gott då? Ja, det ska bli så bra ut också. Och för marknivå 2. Telefon på 2. Det är jättebra. Den blev vi av med. Ska vi sätta en kanon då? Snart kan vi sätta en kanon. Men då rilar vi dit först. Rilar. Collector. Där. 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 Och sen flyttar vi över en sån dit. Nej, det får inte ha den ingenstans därifrån. För där lurar vi vägen. Så att du gör mest nytta här då. Och det här. Helt okej va? Karenor. Vi kan... Dit blir ganska bra. Kollektor där. Din ska fram. Kollektor där. Det här funkar rätt okej. Det är allt över rullar rätt okej va? Vi tar fram våra motors. Det kan jag göra lite. Det här går helt okej. Vi ska rulla det. Ta fram dig. Och dig. Och så sätter vi nummer. Fitta med. Du dit. Och sen nummer. Där har vi nummer. Skitbra. Kläckta oss. Där. Och där. Där. Funkar va? Och du gör nytta där. Skitbra. Fort. Kan vi fixa se. En storage kan vi ta. Några stycken vill vi gå om. Det går bra här. Och vad bra för oss färdiga. Du. Och den. Du. Och den. Du. Den. Jag antar att vi vill ha hjälp den. Och sen pusha ner dit för att ta den sista. Den är snart död. Utvärt. Motor fram. Motor fram. Motor fram. Motor fram. Du, fan. Kan vi ta en fire raid kanske? Ja, det gjorde den. Skitbra. Nu ska vi ha en backup där. Så går vi kunna göra en del där. Perfekt. Bara för att tömma det bästa. I närheten här. Så är det en jävla tonigan.
någonting, va? Så farm date, farm date. Mårtar farm. Väck med dig, sätter mårtar där istället. Tack, tack. Vi har en mårtar till där framme. Kan bli bra. Jag vill ha relays här framme också. Kom igen. Där då. Och sen. Och där blir bra. Nu ska vi se, ner hit. Collector. Kan du kanske tänka mig. Ravinen är lite sista där i vägen. Ja, det är han nu då. Kan jag sätta en collector där? Kan jag. Kan jag sätta en fler motor där? Så vi flyger ner en motor och sätter den där, va? Sätta en sån där och en sån på den sidan. Det är inte långt på att svima den heller. Mårtar också, framdeles. Dit. Dit. Och dit. Energi har vi gott om. Vill vi ha flygplan? Varför inte? 1, 2, 3, 4, 5. Då får vi plats här. 12 stycken. Vi sätter dem på kontroll 1. Kontroll 1. Kontroll 1. Kan jag göra lite mer där inne. Här tar jag. Nej, förresten, vi flyttar över där i. Du kan jag lite där inne. Kontroll 1 kan jag lite där. Kontroll 1 kan jag lite där. Där har vi dit. Kan det funka? Mot oss. Fan. Dit. Typ. Ish. Dit. Det var ingen tag. Du kommer dö där. Jag får gå ner. Vi ska kollekta upp den. Snart, va? Där får jag sen förräkna. Du får få in här ändå. Det är vårt då. Dit. Kan jag fota en connector där så hade det varit helt perfekt. Perfekt för den. Perfekt för den. Jag har fläckt på något sätt. Så. Jag har fläckat på så att vi har en relay då. Då har vi vår relay ställ. Okej. Vadå? It's something! Så. Nu är den löst. Nu är det problemet löst. Så. Korrekt va? Nej, vad händer? Vad är det? Det är en gubbe. Det är gubbar. Det är ingen fontän, det är en gubbe. Vad gör gubben? Varför är han gubbe och vad gör han? Jag gillar den. Jag gillar den. Det är ganska bra.
Packet speed är bra att ha. Full speed ska jag heller aldrig. Energi har vi gott om. Gott om. Så kommer vi nästa. Nej. Nej. Du får inga bara ett här hål in. Och där. Bort oss. Och där då. Nej. Fan. Nej. Och den. Och den där också. Perfekt. Den jävlen död. Ska vi... Vi sätter dig där direkt ändå. Du kan få... Där, på max range. Skitbra. Release, hit bort. Rit. Och dit vi har... Bort oss. Dit. Jag är ändå igång. Vi ser här. Kan jag sätta den? Där kanske. Har vi dessa? Dit. Kanske inte så extremt. Så att vi gör. Och en nullare. Det var nullare. Där blir han underbart. Detta är perfekt, detta är helt underbart. Jag tar upp ett, kan jag göra lite där borta. Det kan jag göra lite. Någonstans. Ja, varför inte? Nu ska vi se här. Tack till mig, nu har vi relays. Där är jag relay. Okej. Så. Här nere vill vi ha... Där är Mårten som vi får nu. Bort dit. Inga tälla runt där. Bort dit. Vad vill vi ha där? Varför inte? Du förstår då. Ska vi se, hit in ska vi med det mesta. Relay. Dit. Vi ska fan jag sätta nullare här, vet du. Nästa. Fan jag gillar, fan vet jag inte, jag vet inte. Nej, det är en sån jävla då. Okej, glömma igen. Sorry, my bad. My bad. Så. Sorry. Då, det är väl perfekt. Så, nu är det så. En sån. Det är nog en även i en kattopplän. Så, skitbra. Perfekt. Perfekt. Den kommer snart dö. Den kommer snart dö. Och sen är vi nu färdiga med den här. Nej, return to base. Så att vi gör lite mer nu då. Fan vad bra. Klämmigtröj! Klä dig ut bara för det. Submit. Continue.
Okej. Okej. Detta här är inte okej. Skåla på det. Okej. Okay. Då återstår att gå ner hitåt mot alfasektor. För det känns lite som att huvudstoren går på det hållet. Farbror. Min farbror. Så jävla fet så han är en planet. Vi bryter där. Tills nästa gång. Ha det bra till dess. Hej! Thank you.